Hej och hjärtligt välkommen till Teknikveckan. Tor Lindholm här och det här är en närmare titt på Roborock S7. Vi har ju recenserat en massa olika Roborock-dammsugare. Från att vi skaffade våra egna första S5 till att nu senast recensera deras S6 Max V. Tror jag fick det rätt där. Med 2 stycken små kameror som kunde då avgöra vad som var vad och faktiskt undvika olika hinder. Den här S7, den har inte 2 kameror men den ska ändå ha en LiDAR som då kan läsa av. Ungefär som de andra. Så den ska tydligen vara bra på det också. Men den här, den tar tag i ett annat problem som vi Roborock-användare väldigt länge har undvikit att prata om, skulle jag säga. Det är nämligen så att hur fantastiska vi tycker våra robotdammsugare är, så är det en sak som de inte är bäst på. Jag säger inte att de är dåliga, men jag vet att det finns en hel del som säger att de är riktigt dåliga på det. Det är att moppa. Den här, den ska råda bot på det. Den 4 gånger bättre mopping säger de att den har än någonting tidigare då som de har gjort. Den ska ha någonting som de kallar Intense Sonic Mopping. Och då är det att den vibrerar, alltså den gnuggar med sonic, alltså ljud, upp till 3000 gånger per minut. För så, om vi ska vara ärliga, så som de fungerar tidigare så har det egentligen varit så att det har bara fyllts på vatten på en trasa som har dragits bakom dammsugaren. Och hur jäkla rent blir det då? Nej. Så den här, det är den som kan moppa bäst av Roborocks dammsugare helt enkelt. Den har ju allt det där andra riktigt goa. Alltså vi snackar att den fortfarande har ett batteri på 5200 mAh. Den har en dustbin, alltså en lilla behållare där du samlar upp allt damm på 470 ml och den har en vattentank på 300 ml. Så att den kan hålla på där och faktiskt moppa rejält med golv innan det tar slut. Sen så har den alla de där härliga funktionerna i appen så du kan sätta upp geofencing och allt sånt också. Den har även en liten sensor som känner av om det kommer en matta. Och då så aktar den sig för det om du har ställt in det. Så den ska vara mycket, mycket bättre på det. Den har även en annan riktigt nice liten funktion. Och det är att den har Auto Lifting Convenience. Kallar den det. Det är egentligen att den där lilla moppen där bak, den lyfter sig när den känner av en matta. Att de inte har gjort det tidigare är jag vet inte vad jag ska säga. Det är så självklart. Det är så enormt självklart att den där moppgrejen ska lyftas upp när det kommer en matta. Så den här S7, den ska ha det. Sen har den den där goa liksom i appen att du kan sätta vilka rum som ska vara var och när och hitan och ditan. Sen så ska den själv kunna räkna ut det där också, liksom det de kallar då Intelligent Mop Routing. Så att den kör mopp-biten först och sen så kan den ta mattorna om du vill det. Den har även en annan sak som jag gillar. Det är att den har Child and Pet Lock. Alltså du kan låsa den så att du inte kan trycka på knapparna uppe på så att djur eller barn sätter igång dammsugaren själv. Det här är riktigt bra för de som har små barn som är fram och petar. Det sista, det är att de har en helt ny liten borst inuti som ska vara helt i gummi, lite tajtare mellan de här räfflorna än vad tidigare haft. Det ska vara lite lägre, närmre marken så att den tar upp mer skit. Det är ganska logiskt att är du långt ovanför marken så får du inte upp allting och de där små hårstrånen blir oftast indragna av att de fångar upp andra långa hårstrån som du sen får dra av från själva borsthuvudet. Men vi packar upp den, kollar hur den ser ut. Okej, framstad antagligen till själva docken. En instruktionsbok. Där hade vi läst den. En App Connect to Network Guide. Så gör man det. Och här har vi den magiska
Okej, det är ett mönster på här. Oj, oj, oj. Och här har vi dockan. Okej, här har vi den. Samma sånt här fronthjul. Samma såna här grova hjul. De ser i sig lite högre ut än vad de gör på de andra. Vet jag inte hur det blir när vi vänder på den sen. Samma sån här. Den ser likadan ut. Och här har vi då den sensorn som känner av om det kommer en matta. Här sätter vi fast den här. Sådär. Och på samma sätt så klämmer vi loss den på sidorna här. Har vi 2 stycken. Här har vi en vattentank på då. Den ska vara på 300 milliliter. Här har vi ett litet filter innan man häller ner vattnet också. Och den sätter man in där. Här har vi den nya borsten. Det är samma, eller liknande skulle jag säga, väldigt liknande galler som vi har till alla deras andra robotar. Men den här var en helt ny historia. Wow! Det är nog många som har suttit och rengjort sådana här. Alltså i alla fall vi som har robotdammsugare. Annars hade det varit lite konstigt att gå hem till folk och rengöra deras borstar på deras robotdammsugare. Den här ser ju onekligen ut som att den inte kommer samla upp lika mycket hårstrån. Och den här då ligger lite närmare också, så den har lite lättare att fånga upp skit och köra in det hela vägen här. Jag tror det är samma som här också. Jajamensan. Om man vill så kan man ta av dem här. Om man behöver. Jajamensan. De går att ta av för att rengöra den här lättare. Vi sätter tillbaka det. Där. Och så sätter vi tillbaka den. Gott. Och så vänder vi på den. 3 stycken knappar. Där har vi barnlåset. Då håller vi in den i 3 sekunder. On-knappen. Åk hem med dig. Det vet vi. Alla vi som har Roborock-dammsugare vet ju vad det betyder. Den där, det är bara att den åker tillbaks till den här. Som vi kallar hem. Och den andra är att sätta igång den för att dammsuga. Och så öppnar vi och så tittar vi. Så härligt det ser ut här. Så ren den är när den inte har blivit körd än. Ja, men det här var en rätt rejäl liten lodda. Där har vi filtret. Så den kanske inte var så stor. För det här filtret sitter ju annars på sidan. Nu sitter det uppe på. Se om det här blir lättare och... Ja, det är alltid klurigt när man ska hälla ut det där och så fastnar det igen i det här och så är det något skit som man får stå så här och liksom, man vill gärna inte, även om det är ens egna skit så vill man inte in och peta i det, men det går nog ändå att hälla ut det på det där hållet. Sen kan man ju alltid göra rent den här genom att skölja av den. Den sitter där så och frågan är om den här har något batteri. Det hade det. Då ska vi plocka fram Roborock-appen. Det är ju en hel del som händer med de här olika märkena som Roborock, Xiaomi, Smart Home och alla de andra. Aqara, tänker på er. De börjar dela upp sig igen och Roborock, den dammsugaren ska vi nog köra i Roborock-appen. Så får vi se om vi någon gång kan sammanlänka det via något annat system. Men vi kör det via Roborock-appen nu. Så vi lägger till den här i appen. Då gör man som så att man trycker ner de här 2. Alltså de 2 yttre knapparna. Så hem och den här Child Lock. Som även är Zone Cleaning. Ja, titta. Där under så blinkade Wi-Fi. Då kan jag säga att ja, det gör den. Connecting to Wi-Fi. Stand by.
Wi-Fi connected. Ska vi se, händer någonting? Legal information. Ja, vi går med på vad som helst. Så länge vi får dammsuga våra golv. Okej, 52% batteri kom det med. Det är väl ändå ganska schysst. Inga kartor. Så den hämtade tyvärr inte kartan från min S6 Max V. Det är lite sådana inställningar man kan behöva göra första gången som man sätter upp en sån här. Sen har vi ju då clean och sen så har vi gå bort till docken. Sen kan vi då välja att dammsuga bara ett rum, dammsuga alltihopa, alltså hela hemmet, eller en viss zon. Och då kan man bestämma hur många gånger ska den dammsuga den zonen, och i den zonen kan man göra olika sådana här små fält där den inte ska dammsuga om man skulle vilja det. Till exempel om man har en dyr matta som man inte vill att den här ska köra över. Sen kan man gå in i inställningarna på den också och stänga av så här ljusen på den. Man kan sätta på child lock, men det måste man göra genom att trycka på knappen. Sen så kan vi då manage maps. Om man har flera kartor eller våningar. Om man bor i ett single level eller multilevel hem. Jag bor i ett multilevel hem. Så då väljer jag ju såklart det. Och sen kan vi ha carpet settings. Och då kan vi ha carpet boost. Det har ju funnits sedan tidigare. Men vi vill ju ha rise. Då lite lägre mattor. Så när jag vet sådana här vanliga 2 cm mattor. Då ska man ha rise. För då höjer den upp det här bak. Den säger och så kan den köra över mattan. Och tar vi avoid, då undviker den mattor. Och då var den där lilla sensorn på undersidan som säger till den att det här är en matta, den ska du akta dig för. Eller så kan man ta ignore. Och det är ju i så fall om det är man inte har några mattor. Det finns ju de som är lagda åt det hållet och inte har mattor alls hemma. Då ska vi väl testa hur det funkar med mattor. Och jag förbereder här för att testa den här fullt ut. Så lite läskeblask. Och ska vi se. För att få det där att torka in så behöver vi väl skynda på processen lite. Ja, då har jag förberett lite här. Jag har hällt ut lite läskeblask på den här sidan och sen så hårfönat det så det verkligen har torkat in ordentligt. På den här sidan så har jag en liten persisk matta som är handknuten av en glad gammal gubbe. Och här har vi fyllt vattentanken med helt vanligt H2O, alltså vatten. Den sätter vi in där. Vi fäller ner locket. Och sen tänker jag att den här måste ju på också förresten. Medan jag fyllde på den här så upptäckte jag att det är den här lilla saken som rör sig upp och ner, tror jag. Så att det vibrerar då. Så vi stoppar in den där. Smack. Då tänker jag att vi trycker på knappen och så får den köra. Starting to clean. Ja, den ska ju ha sån trappsensor så den inte ska ramla över kanten. Då får vi se om det funkar här. Den fick ju bort det där faktiskt. Den gillar inte sin egen dotter. Ja, nu känner jag att det är en matta i alla fall. Snyggt! Ja, lite fuktig kanske. Så jäkla starkt så den tar med sig när den sticker. Ja, det blir tusan inte blöt. Det blir lite liksom precis fuktig, men den är helt torr under till. Ja, lite fuktig. Precis på toppen. Kanske är lite... Nej, den ska klara den här. Och hur går det här borta då? Ingen Coca-Cola kvar. Nej, men den är... Ja, den är fuktig i kanterna. Där är den fuktig. Mitt på, ingenting. Det ska också tilläggas att det här är inte den slutgiltiga
Roborock S7, utan detta är en prototyp som vi har fått av S7 för att kunna testa den lite i förväg. Så förhoppningsvis så fixar de det här att den faktiskt sänker ner mattan precis innan den går av mattan. För nu, den klarar mitten på den här, men den klarar inte kanterna. Där blir den lite blöt. Det är som att den sänker ner den här moppen precis när den upptäcker att det här är ingen matta. Men då är ju fortfarande rumpan kvar uppe på mattan, så det blir lite blött här på kanten. Har man en stor matta så kanske inte det är ett jättestort bekymmer, men man vill ju ändå inte att den ska moppa på mattan. Det var allting för oss idag. Så gillar du det här, ge oss en tumme upp, interagera med videon, berätta för oss, kommer du skaffa en S7 eller är du nöjd med den Roborock dammsugare du redan har, eller du kanske kör ett annat märke. Kommentera, låt oss veta nere i kommentarerna, och prenumererar du inte redan på kanalen så gör det. Det var allt för mig. Tack, hej!